Ready? Ready. Nu får vi sätta det här sångerna. Hej på er och välkomna till en ny video. Idag har jag en gäst, Ofelia. Hej. Och idag ska vi göra det som cirkulerar på TikTok. Ingen kan ha missat de här infamous gurksalladerna. Har du provat att göra det innan? Nej. Nej? Nej, perfekt. Så det här ska vi göra idag. Logan, vi alla vet vem Logan är. Han gör ju typ så här en video om dagen där han äter en gurka med massa olika recept helt enkelt. Det är det bara. Ja. Det är inte svårare än så. Det är gurka. Det är gurka bara. En MSG of course. Ja, MSG. Men det har vi inget av. Jag har tagit fram två stycken recept som vi ska göra idag och smaka. Vi har ju den som är, alltså den the original med soja och lite chili paste och det där. Men sen så har vi även med dill också och typ majonnäs och grekisk yoghurt. Grekisk yoghurt. Så det ska vi göra. Dra väl igång bara helt enkelt. Vi ska börja med att hacka gurki. The gurki. The gurk. Ja. Och salta. Har ni mandolin? Nej. Ja. Jag tänker, man gör bara rimliga lagom bitar. Mm. Eller ja, jo. Nej. Nu måste vi också skölja, annars kommer folk tro att man är äcklig. Jag sköljer inte alltid mina grönsaker. Va? Side eye. Men det är faktiskt äckligt. Jag börjar med att hacka den här då. Är det här typ rimliga bitar? Jag tror typ det. Ja, för de ska inte vara för sladdriga heller. Nej. Det ska ju vara liksom... Så du sköljer inte... Ibland, men för det mesta gör jag det verkligen. Ja. Alltså typ, jag är extra noga med typ sallad och typ såna grejer. När det är ett sånt knippe, då måste man in överallt. Men, alltså typ en gurka, alltså det har hänt många gånger. Där jag bara säger, ja, den äter jag. Och jag står här än idag. Du lever. Ska vi börja med originalet eller? Mm. Ja, då står jag här. Hur mycket ska vi ha? För vi har såna här små bytter som vi ska shake. Mm. Senare då så ska vi göra sushi. Alltså det hade varit, alltså tänk, så har man typ det här till som ett... Som en liten side salad. Ja, det är ju asgott ju. Det är typ som att man har edamame bönor och sånt. Ja, men det har jag sett att folk gör så här gurksallad. Fast har du sett när de så här smashar gurkan först? Nej. Nej. Det brukar folk göra, för att den typ suger åt sig smaken lite. Gud vad nice. Ja. Nu ska vi salta skiten ur det här, som jag har förstått som. Då ska det stå 10 minuter va? Ja. Nej, vi återkommer 10 minuter. Jaha då. Jaha, det var det. Hej hej! Okej, det har inte gått 10 minuter, men nu så ska vi smaka på den här som vi köpte. Crispy chili in oil. Ja. Jag klarar... Du har starkt en nyper. Alltså jag klarar ju inte av starkt egentligen. Men tänk om, nej, men nu kommer inte jag heller få ut den här. Love getting humble. Verkligen. Måste lukta. Den luktar ju gott. Men alltså den är jättegod. Men alltså man kan verkligen bara äta den som den är så här. Ja. Och du dör inte. Alltså, men smaka, de här är goda, alltså små bönorna. Är det bönor i? Mm. Bönor? Så god. Jag vet inte vad det är då. Något litet. Sojabönor. Den är skitgod. Mm. Alltså det är verkligen... Åh, nu kommer hettan. Mm, den är lite spicy, men den är så god. Gud, det smakar typ grillchips. Ja. Visst gör det, själva den oljan. Mm. Det smakar grillchips. Den är asgod. Alltså jag har den här alltid typ när jag gör snabbnudlar och sånt där. Ja, nice. Alltså... Automake snabbnudlar och mil. Den. Okej, nu har det gått 10 minuter. Och då är det att det ska vara liksom en vätska här. För att de typ svettas ju, gurkorna. Och det är det. Mm. Så nu så ska vi skölja de här bara. Mm. Rinsy rinse. Rinse. Jag vet inte hur mycket som släppte. Men det blir nog bra. Ja, det är nog inte noga. Shake it. Det blir ännu blötare nu då. Mm. Om du försökte få i vatten. Det tål dem att bara... Mm. Ja. Jättebra. Så nu, är vi färdiga nu eller? Ja, vi är färdiga. Jag är nöjd. Kolla. Good. Fint. Rice wine vinegar. Men han bara wingar ju liksom. Mm. Han har ju inga mått här. Nej. Som soy sauce. Mm. Glutenfri. Glutenfri. Och sen har vi också sesamolja. Rice. Men hur mycket hade han? Han bara wingar. Okay, men kan vi winga bara för att han kan winga? Alltså jag vet inte. Oh. Men MSG, är det salt? Nej, MSG är MSG. Ja just det var ju mamma eller vad. Okej, men då ska vi inte ha det av salt. Men det är liksom en egen grej. Hur mycket snackar vi här nu med den här då? Typ en tesked kanske. Ja. Typ så. Mm. Snyggt. Chili oil. Men då var den klar. Men hallå, vitlök. Ja just det, vitlök. Alltså jag var så sur, jag gjorde naglar för ett tag sedan. Det var sättet innan där. Och då
Alltså samma dag så skulle vi göra mat och så skulle jag hacka grönsaker och jag knäcker av. Nej, samma dag? Ja. Thank you. Vad gjorde du då? Alltså du, alltså hackade du av handen? Jag hackade av tippen. Frågan är om man ska ha typ lite salt då? Alltså pytt, alltså verkligen. Vi tar lite. Sen är ju soja ju salt, men... Ja, det gör man med också. Det är sant. Ja. Gud vad god. Kan man spana? Ska det stå en stund också sen innan man... Nej, det behövde inte det. Om det står så blir det ju soggigare. Mm, okej. Okay. Så det får man väl ha det liksom crisp. Gud, jag är rädd att man ska bara skvätta på min vita tröja. Vi måste ha pinnar för att få känsla. Ja, verkligen. Så jag kanske tar ut min snus nu. Ja, blandat med mint. Det är inte så gott. Oh my god, det luktar inte gott. Åh, det luktar verkligen gott. Ja, så här har vi helt enkelt det färdiga resultatet. Mm. Bon appétit. De är helt sladdriga. Är de? Jag får inte upp den. Jag får inte upp den. Nej. Får du upp den? Nu. Gott. Gott ju. Lite spicy. Oh, lite spicy, ja. Eller faktiskt, jag vet inte. Sådär. Nu var det slut på roliga. Allt jag försöker göra är att bidra till en samling här. Det var. Det här kan jag ha till genom cykeln. Det smakade typ mindre än vad jag trodde det skulle göra. Eller hur? Men det är bara våra proportioner. Ja, men det är säkert det. Kaffa. Ja, alltså jag hade ju högre förväntningar om jag ska vara ärlig. Typ mer salt, mer soja. Ja. Och typ mer av allt bara. Nu fick jag något. Alltså Ophelia köper alltid typ såhär wasabi chips och grejer, typ såhär jalapeno chips. De är faktiskt goda. Det är galet. Men alltså det är inte så att jag inte tycker det är starkt, jag tycker det är starkt. Men det är gott. När vi var på Asselingens värld så köpte du ju någon falafelrulle. Det var faktiskt inte. Och så var det den starka såsen, för du brukar ta stark sås. Och den var ju bedrövlig. Jag brukar nog ta blandad sås, kommer jag på i efterhand. Så är det. Men det fanns liksom ingen blandad. Nej. Nej. Du höll på att dö. Ja, jag grät. Du gjorde verkligen det. Alltså jag grät verkligen. Ja. Och sen så var det såhär, jag sparade till imorgon. Och sen så spårade jag när jag kom hem på morgonen. På morgonen? Okej, kanske vill jag. Alltså, du menar alltså, jag tänker, de väcker magen. Alltså. Då jag, alltså jag satt och grät hemma också. Och sen så fick min lillebror resten, för jag var såhär, jag kan inte äta det här. Det här går liksom inte. Så att, det var väldigt handling. Okej, vad ger du den här 1-10 då? Alltså... Smaken typ 8. Men utförande typ 6,5 typ. Alltså det var ju bra, men det var inte god. Alltså. Nej, jag är högre för den. Jag är nog mer taggad på nästa i alla fall. Ja, det var säkert vi. Alltså det är vi. It's us problem. Det är inte Logan. Men, ja. Nej, sorry Logan. Okej, nu så ska vi göra en med dill. Är du vaken nu? Ja. Åh, alltså dill är så gott. Ja, det är det. Tablespoon of mayonnaise. Okej, mayonnaise. Alltså varför tar jag inte bara fram allting på en gång? Nu är jag vaken. Sådär. Det är god stämning nu här i köket. Mellan Lisa och... Alltså jag kommer ju, alltså, jag kommer ju klicka kylen till slut. Alltså det är ju det. Det har vi gjort hemma. Det kan vara en. Sådär. Nu. Som mayo. Nu är jag winga. Du winga. Du vågar det. Ja, du blir det. A large tablespoon of Greek yogurt. Vad säger du? Jag kan inte säga hur jag kan. Den är så chillig här. Jag bara a little Greek yogurt. Så. Ska vi ha lite vitlök? Ser de ens vad du gör med? Alltså nej. Det gör det inte. Nej. Det är en dålig cooking show vi bidrar med här. Alltså faktiskt. Det är verkligen, ni får se våra ansikten. Ja. Prata om. Vi pratar om vad vi gör. Här kan ni få se vad vi har gjort hittills. Gherkin. The gherkin burkin. Frågan är hur mycket dill det ska vara. Vi ska se. Just det. Rödlök. Jag blir lite nervös. Nej men alltså du ska med den här och känner dig nöjd. Ibland när du skär så är jag så rädd att du ska skära av dig fingret. Åh, vad det känns i ögonen redan. Alltså jag side-eye verkligen.
Ja. Det är såhär, okay. Min kön är sådär. Mm. Det kommer jag inte klara av. Gud, är du så känslig? Ja. Är du så, alltså, inte är du så känslig? Jag tar en motorsåg. Eller inte såhär båtmotor. Ja, det är inte det rätta knicket. Här har vi lite rödlök. Det här blir sån riktig typ summer dish. Summer gherkin. Sen dill. And then some lemon juice. Just lemon juice. Salt and pepper and then some lemon juice. Ja. Ja. Jag hade en som var öppnad, men nu öppnar jag den här. Ja, för du inte ville öppna. Jag kan inte få öppna. Nej. Där, lite dill. Som är dilly. Dill. Och sen salt and pepper. Alltså kolla, den ser jättegod. Det ser god ut. Good. Good. Alltså det är midsommargurka. Alltså visst är det det? Gurken. Alltså, nu är vi inte trötta på oss. Sorry, not sorry. Så verkligen. Sorry, not sorry, men ja. Men. Men. Hejdå. Du ska få äran och shake it. Jag ska få den här. Okej. Den här blir så såsig. Ja, den är riktigt så krämig. Jag kommer få den här ansiktet. Och, alltså, när man ser det här på locket. Alltså, åh. Nu syns ju inte ens, men det är en massa dill. Åh. Alltså, ser ni på det här? Mm. Fast jag tänkte att jag skulle lukta mer. Ja. Fan. Så, återigen, alltså. Alltså, vi. Men det är nog vi. Det är vi. Det är vi igen. Här har vi. Men det slår mer smak. Det är ingenting. Jag tycker salt. Och skaka en gång till. Skulle varit mer vitlök typ. Ja. Typ lite mer. Lite mer. Alltså du är verkligen, du ska kissa ner mig. Alltså du var det. Det kom nog mest ben. Är det mig du ska krydda? Ja, vi får fortsätta. Anställ inte oss, känner jag. Det var verkligen bara Lisa som fick citron. Fy fan. Jag vet inte mer. Klockan är bara 4:15. Och det har liksom inte druckits någonting. Nej, alltså verkligen, man kan ju undra. Fy vad kul det har varit att göra typ en drunk video. Det får vi göra. And we'll be cancelled. Tror du det? Lilla Lisa sitter och dricker. Gott. Den här är god. Men jag tycker alltid det behövs salt. Ja. Men den var god. Vad ger vi denna? Den har fått typ högre poäng med legit. Legit! Mm. För vi gjorde den typ bättre den här gången. Ja, den får typ en 7. För den är ju liksom inte perfekt. Ja, gott. Det smakar sommar. Jag får lite varm och satsiki också. Jag älskar ju satsiki. Här har jag massa på. Ja, den här var min favorit. Var det det? Jag tror typ att så här, hade den andra smakat mer, hade den varit min favorit. Ja. Men den här blev typ bättre. Men det är nog utförandet som gör att den här är bättre egentligen. För den andra hade varit skitgod, men det hade behövt lite mer vitlök, tror jag. Jag gillar vitlök. Det är skitgott. Lite mer soja, lite mer smak helt enkelt. Det här kan vi spara. Gud, jag knaprar på. Nu ska vi verkligen göra sushi. Ja, vi ska sushi. Ni får supergärna ta och kommentera om ni har provat att göra något av det här, vad ni tyckte. Och ifall vi ska göra något bättre. Men alltså jag tycker, vi följde ju. Alltså det var ju inget recept. Nej, det var inget recept. Och vi skulle ju haft MSG, obviously. Ja, och vi har inte MSG. Jag tror att det hade gjort så. Så. Pity us. Pity us. Men. Ta supergärna och tryck en tumme upp om ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!